Negativa grejer med MS då? Det är möjligt att det finns negativa grejer med MS. Det är möjligtvis att liksom Josef Fritzl eventuellt är en negativ person. Det är olika vad man tycker. Det tycker vi i vårt parti. Olika vad man tycker. Jag tycker i alla fall att MS har varit väldigt bra. Och det har kommit en helt ny tanke till mig. Till exempel häromdagen när jag var hemma, grannen knackar på och vill ha hjälp med någonting. Jag bara trycker upp fejan. Nej, det gör jag inte. Jag trycker upp handen i hans feja och säger så, hallå, lägg av. Jag är inte hemma. Jag har hemester. Du får komma tillbaka om 14 veckor. Nej. Kör nu, fortsätt. Ja, ja. Ge upp nu. Peka inte på mig, Anders. Nej. Peka inte på mig. När Måns Möller drar upp Josef Fritzl, det är inte ett roligt minne för mig. Nej. Jag har varit au pair. Det var inte kul. Jag skulle kommit hem efter 3,5 vecka. Jag kom hem efter 20 år. Vi vill inte gå in på det. Jag känner honom. Jag blir väldigt upprörd emotionellt. Exakt. Nu börjar jag om. Så här är det med MSN Johan Rheborg. Okay. När du knackade på hos mig och ville ha hjälp, då sa jag till dig, Johan, jag är inte hemma. Håll i. Jag hemester. Och då sa vi så här. Det är alla delar av ett skämt. Ja, det är inte mycket ordning riktigt. Det här är bra. Håll käften, alla. Bra till. Nu far ni mig in. Inte jag är på väg till stupstocken. Som fucking Maria Antoinette. Alla ni står och lyssnar. Jag åker i vagnen själv i mitt vita nattlinne. På väg mot stupstocken. Jag tar det. Du ringde på dörren, Johan. Är det en saga nu? Nej, nej. Du ringer på dörren, Johan. Du ringer på dörren. Jag ger aldrig upp. Alla är tysta. Jag var hemma. I lugn och ro. Hade egen hemester. Jag hade tagit med lite sangria. Håll käften, det är möjligt. Johan. Vad är den där träklubben? Det här är så realistiskt upplevelse. Den som ringde på var Johan. Har du en punchline? Ja, jag sa så här, Johan, jag är inte hemma, kan inte hjälpa dig. Jag är tillbaka den 14:e, men du kan få vattna mina blommor. Ja. Det var fantastiskt. Jag vill bara säga, det var ett stycke fel underhållning som vi aldrig får tillbaka igen. Jag vill bara säga det. Jag har bott hos Fritzl. Du har bott hos Fritzl? Ja, ja, det var toppen. Han har ju han har lagt ut källan på Airbnb, vet du. Alltså jag ska säga... Jag...